okej, nu får ni sluta snacka och vara med om del 3 på cirkulationssvikt. Och det är inriktat då på behandling av cirkulationssvikt. Hur ska vi behandla cirkulatorisk svikt hos våra covid-patienter? Den här sista delen av föreläsningen ska jag kort presentera lite olika möjligheter och tankar. Cirkulationssvikt kan, som vi tidigare sagt, bero på att hjärtat pumpar dåligt, att kärlen i kroppen är vidgade så att trycket går ner, så kallad vasodilatation. Kan bero på att patienten är undervätskad eller blöder, eller flera olika saker samtidigt. Vi ska gå igenom de tre vanligaste orsakerna och möjlig behandling. Hjärtsvikt kan innebära att hjärtat inte orkar pumpa normalt. Det kan göra att blodtrycket blir för lågt och att man får lungödem, det vill säga att lungorna blir belastade med svullnad och vätskeutträde. Diagnosen hjärtsvikt kan man ställa med bland annat ultraljud av hjärtat, som ofta görs dagligen på våra IVA-patienter. Plötsligt påkommer hjärtsvikt hos covid-19-patienter kan bero på proppar i lungorna som ger en hastig försämring av hela patienten. Blodproppar verkar vara vanligare hos covid-patienter än andra IVA-patienter. Vad kan man göra åt hjärtsvikten? Man kan försöka avlasta och stärka hjärtat på olika sätt. Genom hjärtstärkande mediciner som dobutamininfusion som påverkar hjärtats förmåga att dra ihop sig och hålla en viss puls. Man kan försöka upprätthålla en normal hjärtrytm. Sinusrytm är alltid bäst. Genom att minska trycket som hjärtat måste arbeta mot med justeringar i respirator och medicinering kan man underlätta för hjärtat. Och genom vätskedrivande, vanligtvis furiksinfusion. Ge blodförtunnande medicin för att minska risk för blodproppar samt att leta aktivt efter proppar som en daglig rutin. Nästa förklaring till en cirkulationssvikt kan bero på att kärlen i kroppen är vidgade så att trycket går ner, så kallad vasodilatation. Hos en intensivvårdspatient kan detta bero på en tillkomst av bakteriell infektion, så kallad blodförgiftning eller sepsis. Blodförgiftning behandlas i första hand med antibiotika. Att försöka hitta orsaken till blodförgiftningen, till exempel urinvägsinfektion, lunginflammation, en abscess som kan dräneras. Vi ger också blodtryckshöjande mediciner till nästan alla våra IVA-patienter. I första hand noradrenalin i infusion. Septiska patienter kan de första dagarna också behöva lite mer vätska än andra patienter. Den tredje orsaken som jag kommer prata om när det gäller cirkulationssvikt är att patienten är undervätskad eller blöder. IVA-patienter har en ökad risk för till exempel blödande magsår eller påverkat koagulationssystem. Genom analys av blodgaser och rutinprover på morgonen måste man vid ronden och kontinuerligt under dygnet ha koll på patientens parametrar när det gäller blödning. Undervätskning kan drabba IVA-patienter med lungsvikt, då vi inte vill att de ska samla på sig onödig vätska på lungorna. Med hjälp av olika mätvärden som pulse pressure variation som ni redan använder på anestesi, urinproduktion, laktatvärden, syresättning i blodet när det återvänder till höger förmak, ultraljud över hjärtat samt daglig vikt kan man försöka skapa sig en uppfattning om huruvida undervätskning kan förklara ett lågt blodtryck. Genom att utföra ett passive leg raising test som på bilden, eller att ge patienten en vätskebolus, till exempel 250 ml kristalloid på 5 minuter och bevaka blodtrycket före och efter, kan man enkelt bedöma om patienten svarar blodtrycksmässigt på en vätsketillförsel. Fördelen med passive leg raising är att du faktiskt inte ger någon onödig vätska utan låter tyngdlagen verka och det blod som finns i benen rinner ner och blir som en volymbolus till hjärtat och är reversibelt. Det här var det sista om cirkulation på covid-19. Det viktigaste ni ska känna är att vi är tacksamma och uppskattar att ni vill komma och jobba med oss. Efter några dagar på IVA kommer ni att lära er arbetssättet med förmiddagsronder och gemensamma mål och ha koll på varenda patientparameter. Mitt budskap är att covid-patienter på IVA är gravt lungsjuka, så ett försiktigt förhållningssätt när det gäller vätska gäller. Samtidigt vill vi att hela patienten ska må bra och att tillräcklig cirkulation ska nå till exempel njurar. Det sista är ännu inte sagt när det gäller optimal cirkulation och vätskebehandling av dessa patienter.
och stor skillnad mellan patienter förekommer. Lycka till!